I think I'm finding a creep hard. Friendly, last operator standing. Panoxo. En nere. Jag tror att... kan jag få en bekräftelse på det där? Jag tycker att det där var en solklar. Solklar. Så, nu kunde du ta träff som en god gosse. Hostile activity, neutralize the threat. De skjuter åtminstone inte på mig, men... Blir. Se om han stannar där ute eller om han... Op 4, last operator standing. Hostile activity. Nice, good job. The container once the threat is neutralized. Thermite, min vän! Thermite, min vän! Du sviker mig aldrig. Varför slutar jag spela dig?